Söker du replokal? Kontakta Molotov Studios. Vi hyr ut replokaler som är utrustade med trummor och förstärkare. Utrustningen har hög kvalitet och består uteslutande av kända fabrikat. Rummen är ovanligt lyxiga. De är extremt ljudisolerade, akustikbehandlade och väljudande. Här finns också förvaring för keyboards och gitarrer. Vi har även en inspelningsstudio där vi specialiserat oss på liveinspelning. Gå gärna in på vår hemsida för mer information. Där finns också ljudprover. Välkommen till Molotov Studios.